God morgon! Idag är vi i huvudstaden Stockholm. Jajamän. Fan vad vi är små i den här lilla stora staden. Idag ska vi testa Stockholms dyraste versus billigaste frukost, lunch, middag. Ja, det är ett fullmatat koncept. Alltså, ja, vi ska fullmatat. Äta. Ja, exakt, fan vad vi ska äta. Jobbig arbetsdag, ja. Tänker ni. Ja. Ja. Och vi kommer börja med Stockholms dyraste frukost. Det här är ju alltså första måltiden på dagen. Jag är svinhungrig alltså. Man är hungrig som fan. Det kostar 5 kronor mindre än 400 kronor. Exakt. Ja. Det är Villa Dagmar. Ska Villa vi gå Dagmar. In eller? Ja. Ja. Vi gör det. De har låtit oss komma hit, Villa Dagmar. Det är snällt. Så jag kommer kasta ut en trophy system bara så ingen kan göra någonting. Det är ju en lyxkänsla här. Det är ju helt, det är 395 kronor. För en frukost, Niklas. Hemma får jag en gröt för 12 kronor kanske. Vi ska börja med à la carte-meny nu. För att kockarna vill ju gå hem. Ja. Eller kockarna slutar ju frukosten vid 10. Så nu ska vi köra à la carte och sen går vi på buffén. Ja, exakt. Alltså jag är så hungrig. Sa du det eller? Det är alltså ett fastpris för buffé och à la carte. Ja. Så alltså, det är Stockholms dyraste frukost det här. Men egentligen så är det ett bra pris för att du har ju fri tillgång till à la carte. Mm. På många andra ställen så tar man betalt för viss pris för buffén. Och så à la carte vid sidan om. Och extra för à la carte. Så att, ska vi ta in en flaska vitt kanske? Du, jag tänkte nog ta en Bloody Mary. Jag tar en sån avokado och en chia pudding. Ja. Jag tar en chia pudding och toast parmesan. Och så kör jag gärna boiled egg, löskokt med Kalles kaviar. Fan Niklas, nu fick inte du beställa någonting. Nej, för Niklas, helvete. Det är inga problem, vi har massa bark här. Det är bara tugga barkis? I sig. Barkis? Ja, alltså det fanns ju pocherat ägg, det fanns scramble ägg med smör och grejer. Jag tog ett löskokt ägg med Kalles kaviar på det Stockholms lyxaste. Jo, men sen är du också down to earth. Mm. Ni är så jävla kräsna. Va? Var fan kom det här ifrån? Kolla den här frukostbuffén. Solbrända bullen. Äter du det här nu? Det här ser så gott ut. Ja. Så det finns. Man är ju lite hungrig också. Ja. Jag måste äta det här nu. Åh, herregud. Har du smakat på chia-puddingen? Mm. Åh, jävlar ja. Löskokt ägg. Test nu då och se. Är det verkligen löskokt? Just nu, det där. Löst och fint. Ser fin ut. Varm macka. Bästa som finns. Mm. Jag har en fråga. Om ni får välja ett mål ni måste äta resten av livet. Ni får bara äta en gång om dagen. Väljer ni frukost, lunch eller middag då? Då väljer jag lunch. Lunch, ja. Du gör det? Va? Jag med. Varför då? Jag är alltid som hungrig för lunch. Ja. Middag också. Middag, alltså hade jag tagit alla dagar i veckan. Då får jag vänta hela dagen och se fram emot den här bra avslutande rätten. Jag tänker att man kommer äta sig så hungrig så att man nästan spyr. Kan äta sig så mätt som man nästan spyr. Ja. Genom att lägga sig. Ja, exakt. Där kör vi. Du fick det nu med mig. Det här vi sitter och snackar om. Ja, exakt detta. Jävlar. Ja. Vänta, är ni med? 1, 2 till. Illuminati. Nej, jag vill också bonda på det sättet. Du, kan du då inte? Ja. Det är så här då, 395 spänn. Hade ni kunnat tänka er betala det igen för att äta? Ja, det hade jag. Absolut. Ja. Ja, men det hade jag också. Absolut. Mm. Nu kör vi billig frukost. Oj. Finns det? Nu har vi ätit den dyra, det är dags att dra till den billiga frukosten. Så ja. Vi ska se om vi kan få in en taxi eller någonting. Ja. Men, oj, ska ni ha en billig frukost? Ja. I innerstan? Ja. Kommer inte gå. Är det så? Nej, det finns inte. Va? Ja, men finns inga billiga. Jag märks att ni är från Göteborg, grabbar. 50 spänn? Ja. Nej, det är omöjligt, ja. Men jag har löst det. Har du köpt frukost? Jag har köpt frukost. Ja, men då gör vi så. Så här är det, vi har kollat upp en billig frukost i långt ute i Hägersten. Den kostar 50 spänn. Vi var faktiskt där med taxi, men vi fick inte filma. Och då sa vi så här, och vi har ändå sagt att det ska vara innerstan. Ja. Och som du säger, det finns inga billiga innerstan. Jo, men kollar vi innerstan, då är det Scandic som har billigast hotellfrukost. Det är en och helt vanlig. Den kostade 119 spänn. Mm. Och det är en bra frukost. Det är en bra frukost, du kan inte. Eller så här, det blir inte kul att jämföra den med det här. Nej. För det blir, alltså, ska vi vara helt ärliga så har vi ju fuckat upp det totalt. Ja. Och nu gör vi en räddning på det här. Gabriel kommer med en frukost som han löser väldigt billigt. Ja, vi tar morgonflyget från Gotland. Ja. Och sen nu är jag här. Ja. Det är jävla tur. Ja. Så nu äter vi den billigaste frukosten i Stockholm. Ja. Vi hittar en mysig plats. Ja, det gör vi. Det så, här, titta, är inte mysigt här? Ja, det blir jättefint. Slå ner er själv. Oj. Här.
Då ska jag duka upp här. Vilken är favoritmackan? Rostmacka. Ja, men alltså jag tänker mig mera liksom brödet. Ja, nej, nu tänker du rostmacka. Nej, jag tänker mig liksom en rund liten sak. Croissant. Nej, ja, fast med liksom en liten grejer på. Varmo. Ostfralla. Ja, just det. Ostfralla. Ja. Kul att du tycker om ostfralla. Att vi sa det direkt. Ja, jag har fixat ostfrallor här. Jag tycker det här är bra. Vi snackar 50 spänn. Lugn nu. Lugna dig. Lite varm på din restaurang nu. Vad mysigt det. Nej. Kolla här. Jag gillar ju att laga mat utomhus. Du doppade snusen i whisky och kastade till den bara. Okej. Det är en smögen-grej där. Ja, på tal om smögen. Ja. En liten skagenröra. På tal om smögen, skagenröra. På tal om Mallorca, har ni varit i Borås eller? På tal om båt, har ni körkort eller? Då. Vad mår du dåligt av? Löfbergs lila. Nej. Mjölk. Men jag hade bara råd med en kaffe. Ja. Och du är så jävla smart. Du är inte dum alltså. Där är det mjölk i. Tack för att ta den där. Vem hade klarat sig längst i krig av oss fyra? Ja, inte den in. Nej, det kan vi säga. Precis. Du är ett geni alltså. Skidrag. Du hade ju lätt överlevt längst. På så sätt fick vi alltså en ostfralla. Allting egentligen man behöver till frukost. Ja. Manchego. Skagen, ostfralla. Ja. Kalkon, skinka och juice och kaffe. Det här är ändå fina ingredienser. Och det här snackar vi, det är 50 spänn per person. Ja. Det här är den billigaste frukosten ni kan hitta i Stockholm. Det kostar ju lite extra om man ska tänka Gabriel också. Skål. Det här. Jo! Du, säg inte så. Vad fan gjorde det här med Jukkos garderob? Jukkos garderob. Han förstörde det. Men vet du vad? Nu testar vi Stockholms dyraste lunch, tycker jag. Ja, det gör vi. Nu är vi då på Vedholms fisk. Jajamän. Det här är ju alltså Stockholms dyraste lunch. Yep. Den rätten som är deras paradrätt som är så här, alla vi har pratat med har sagt så här, den ska ni ta. Ja. Det är kött. Det är fisk. Ja. De här har ju i särklass bäst fisk. Ja. Och Nisse som driver här. Ja. Han är ju legend. Han är legend. Man är lite, man får bli lite starstruck. Hoppas han är här. Sitter ni bra här? Stilla med. Ja, jättebra. Ni ska äta frikassé. Finns det en Volvo-motsvarighet på fisk eller? Ja, det gör det. Då är det hälleflundra och torsk och sådär. Mm. Ja. Det här, nu har vi bara plockat russinen i lussebullen och sen så serverar vi det till er i en ganska rustik champagne-sås. Alltså det är bara grädde så. Det är jävla tur att jag har den här med mig. Lacrosse. Annars hade du sprakat till i kistan. Vem ska provsmaka det här delikatessen? Ja, det kan jag göra. Jag har chefskoll där. Jag har ju doftat av den, så den borde ju inte vara korkad, men att... Alltså, att den inte är dum, alltså. Ja. Vad ska jag göra? Ja, men du har nog bättre koll än mig, tror jag. Någonting får du göra, Gabriel, eller hur? Så, ja. Lyssna. Jättebra. Möjlighet att vara schysst om ni inte tycker om det. Eller det här kommer ju bli kallad. Det här kommer vi vila. Skål! Man klingar inte. Okej. Okay. Det här ser ju lite ut som piss. Så, då har vi här som sig bör då, sjötungan. Så placerar den klockan 12. Då har vi piggvar. Man ska inte med sås, va? Nej, det här stället snålar vi inte ur sås. Sen så är det lite grann så att en bra sås kan ju rädda en liten alltså, knackig råvara. Spännande. Då håller vi tummarna att det går att käka. Ja. Vi har en trevlig lunch. Tack. Det ser ju otroligt ut. Ja, alltså man gillar det. Bra. Tack, tack. Nu laddar han. Tack. Det är lite bra. Ska vi börja tillsammans bara smaka på såsen? Satan. Men det skulle kunna ha varit en soppa där. Mm. Ja, det här är ingen sås. Det är en... Testa vinet till också. Saka flörns. Gud. Vad är det? Vad du får? Lite kärn. Oj. Det är inte alls skit. Nu sluta, vet du vad? Kände ni vad vinet gjorde till detta? Oj, nu ångrar jag att jag har väldigt mycket frukost. En sked sås och sen en mun chablis. Gud, riktigt fin klink eller? Ja, ser du det? Den är liksom intakt. Som när man öppnar en kräfta eller du vet, och bara drar ut och får ut hela biten. Men jag testar piggvaren här först nu.
Har du ätit pickpocken? Jag vet inte. Jag kanske borde veta om ifall jag hade gjort det. Ja, exakt. Då var det någon som minnesvärd kanske. Sjukt den första pigvarvan äter på V-håll. Oh, herregud. Hur pigg var den? Ska vi se, då ska vi betala för det här spektaklet. Det kostar 6 325. För fem lunch och en flaska vin då. Så ja, 1350 kronor för flaskan. Inte kolla. Och 1000 kronor måltiden. Ja. Så, vad tycker ni då? Det får vi ändå, alltså prismässigt. Det är klart att det är väldigt mycket pengar för en lunch. Det är ju fan, det är 1000 spänn. Ja, det är mycket, ja. Det är ju värt det för att man kan säga att ja, nu har vi gjort det. Nu har vi käkat på Sveriges bästa fiskrestaurang. Exakt. Ja. Det är lite häftigt ändå. Det är, jag är ju fiskälskare, alltså jag käkar mycket eller fiskar. Otroligt gott. Jättegott. Och kul grej på sin bucket list. Kul upplevelse. Ja. Nu ska vi sitta där och prata om powerbanks. Och så går det förbi någon bakom oss och ingen märker något. Och sen ser vi att det är för fan prinsen. Så. Men du, prinsen? Men vart är kungen då? Jo, strippklubben. Nej, tycker jag. Nu drar vi. Ska du ha det här? Ja. Direkt från Vedholms fisk till Hötorget under bion. Vi är på Kajsas fisk. Ja. Vi har fått tips om att här kan man äta en riktigt billig fisklunch. Ja. Och vi ser då att man kan ju få en strömming på knäcke. Och vad sa du? Potatismos? Ja, lite mos, tre olika... Alltså en rätt, en strömmingsrätt ihop med en starköl för 100 spänn i Stockholms innerstad. Det är sjukt. Det är sinnes alltså. Det är svårt att hitta i Göteborg liksom. Ja, det är det. Det är unikt. Ja. Det är fan 10 gånger så billigt. Ja, det är sjukt. Eftersom jag har mest pengar, ska jag gå och handla? Jag tycker det. Ja. Hej, jag tar 4 stycken strömmingknäcke med bärs. Och så sen en öl bara. Och så 4 strömmingsnäck och en öl. Ja, exakt. Jajamensan, då är vi samlade på Kajsas fisk. Vi sitter uppradade, vi har laddat hela veckan. Stämningen är otrolig och Jonas Fagerström har klivit fram till båset för att beställa 4 stycken strömming med starköl. Ja, men vi ser strategin så har han gått fram väldigt försiktigt. Men sen har han varit ganska aggressiv med om det ska vara jägermajs, det ska vara shot till. Och sen har vi då självklart fisken som ska då liksom ner i magen och rensa med detta, va? Exakt, jag såg grabbarna igår kväll och skulle hoppa på bussen och skulle åka till arenan. Förbundskaptenen såg lite väl skeptisk ut, men jag tror att de rycker... Den här är din, Niklas. Ja. Bara bärs. Den är din. 400 spänn för 4 stalkör och 4... Stalköl? Jag sa det, ja. Jag vet. Är det gammeldänsk? Ja, det är gamla. Flaskan tog slut, så hon skulle hämta en ny sån. Jaha, då var det ingen ramsa. Aj, aj, aj. Vad fan hände med ramsan? Jag kör den på danska istället. Nej, vi kör om. Nej, du får köra den själv. Det kan med fiske, just out there. The flag of home, the very glory of who it is. Hey, and new and food and play. Fy fan! Det ska jag ändå säga, gammeldansk är väl inte det godaste kanske. Kajsa, vet du vilken den mest förmögna fisken är? Jag tycker den är svår alltså. Guldfisken. Ja, det tycker jag är jävla bra. Vad snackar vi? Sådär, ja. Oj, oj, oj. Vi har ett vasaknäcke. Ja. Vi har 2 stycken strömmingar. Vi har lite dill. Var du osäker på den? Var du osäker på den? Får kolla på det är inte persilja, eller? Det är dill. Koriander. Koriander kan det vara. Nej. Jo. Det skulle ju vara någon mos till. Jo, men man kan inte alltid ha rätt i menyerna. Man kan inte alltid så. Vi freebasar lite. Ibland glömmer man dipsåsen. Ja. Och ölen. Det var en öl, eller hur? Ja, exakt. Ja, grym. Varsågoda. Men alltså, helt klart hundring för en bärs och en strömmingsmacka. Mm. Sen så kanske inte, om man är pisshungrig, så kanske det inte är det man vill. Då vill man kanske ha något mer. Men bara som en liten snabb grej innan man ska vidare. En hundring. Det är ju en klass av bananer idag, liksom. Mm. Okej, okay, har ni hört den här då? Vilken fisk spelar i den bästa orkestern, eller har... Nej, det blir inte blåsfisken. Det. Ja, det kan man tro, fast det är ju tonfisken, va? Spelar på en bäst... Ja, det är tonfisken. Ja, det är tonsäkert. Nej, vet du vad? Det är ju dags för dyraste versus billigaste middag. Det är ju lite grann det finale.
Så vad är den mest rockigaste kryddan? Mycket dill. Det är dags för middag. Och vi börjar på vad jag har fattat som så är det en kedja. Det finns lite olika städer. Lion Bar på Sveavägen. Det här är ju the shit om man vill äta kött och dricka bärs för en billig slant. Då är det hit man ska komma. Och även, de gör väldigt mycket reklam för sina shots. Jag funderar på om vi ska ta in en sån jävel. Det ska vi absolut göra. Men summan av kardemumman är att här kan du beställa en stor, stark och en köttig huvudrätt för 134 kronor. Plankstek och bärs. 134 spänn, det är helt otroligt. Jag la ut på min Instagram. Stockholms billigaste köttrestaurang. Då skrev folk Lion Bar, alltså hur många som helst skrev det. Och sen skrev folk även Jensens Böfhaus, men vi kände att... Ja, men den är jag tror också det är dyrare där. Ja, precis, det är det. Och idag var vi flög från Landvetter idag. En bärs på Landvetter kostar mer än vad en hel rätt göra med öl. Alltså, jag betalar 572 kronor för fyra öl till oss. Ja. Vad kostar fyra menyer här? Ja, men det blir ju 400... 134 gånger 4. 518. Det är billigare. Tjena! Hej! Vi har hört att ni har Stockholms billigaste huvudrätt och att det ingår en stor stark i detta. Och vi vill ha... Ska vi ha fyra sådana eller? Niklas, du får också testa. Ja. Ja, fyra. Ja, fyra stycken. Fyra moranissa också då. Det är en blåbärsshot för 69 kronor. Wow. Fan, det var länge sedan jag åt en planka alltså. Gracias. För att skåla in det här så tar vi en moranissa. Asså? På Lion Bar, där kan man ta en shot. Hej! Hej! Hey. Vänta, inte svälja direkt, in i munnen. Blanda soppan. Nej, jävla dumheter. Jo. Ner med skit. Hur fan är du? Tönt. Blanda soppan. Jag går in. Ja. Vad till fiskar. Fan, den så jävla stark. Det var mycket galerna. Men det gillar vi också på sådana ställen. Det snålas inte med ben och spriten. Nej. Vi ska fan tatuera in. 134 spänn ser ni framför er. Ja, alltså jag tyckte det var skitbra. Jag hade fan inte förväntat mig att det skulle smaka jättegott. Jag tycker det är jättegott. Över förväntan. Jag tycker hit ska man gå om man ska käka billigt. Vi måste väl absolut, och bli full. Det håller jag med om. Så vill man liksom käka och dricka för en billig peng, då är det. Det här är upp till förväntningarna och perfekt för den prislappen. Men om du frågar mig, tycker du det här var gott? Nej, inte jätte. Ja. Alltså då håller vi inte med varandra, för jag tyckte det var gott. Ja. Du tyckte det här var 10 av 10, sa du. Du håller fast vid det. Ja, det får du säga. Du har sagt det. Då får du stå för det. Så sen när vi går till nästa restaurang, då ska du säga så här. Det här var bra, men det förra stället var. Ja, det var fan 10 av 10 är det bästa du kan ge. Ja. Jag har nog aldrig ätit en sån här billig köttbit och en bra öl. Exakt, det är det jag menar. Det håller jag ju med om. Men upplevelsen med maten, om du bortser från prislappen, är det 10 av 10. Vet du vad? Det är en 5 av 10. Och det är bra som så hälften av poängen försvann. Ja, jag säger ju också att det är kanon till prislappen. Men om jag bara ser på maten, då är det 5 av 10. Det är liksom, det är helt okej. Jag skulle också säga, en 5 är ganska lagom. För det var verkligen lagom gott. En 5 är ju bra. Mm. Ja. Alltså, overall. Fan vad vi babblar nu. Ska vi gå vidare? Över till nästa ställe. Ja. Ska vi ta en till? Vänta lite, innan vi går vidare bara. Så... Jag köpte ju fyra starköl. Vi har bara fått ett paketpris med maten. Ja. Vet du vad fyra starköl kostar? 179. För fyra starköl? Nej. 234. 156 kronor. Åh, herregud. Ja, man kan ju ändå tänka sig att flytta till Stockholm då. Hur mycket var det så? 156 kronor. Vad är det? 52. Hur fan räknar du? 51,30. Fan. Fyra öl. 150 någonting. 50 styck. Skål, gubbar. Skål. Du, jag säger bara en sak. Math is everything. Ja, du, stay in class man. Vet du vad som är väldigt bra? Om det kommer förbi någon, du vill dölja din fis. Du gör det så här. Så. Det här är en riktigt bra reklam för AG. Johan Jureskog är inne. Är han här? Ja. Nu? Ja. Tjena. Ni kör Fodora från AG. Sorry. Ni är Fedora. Are you delivering Fedora from AG? Yes.
Wow. Delivery boys came there. Yeah. They say they treat you nice there. Yeah, very nice. That's amazing. Can I give a hug? Yeah. Hug. Have you ever thought of to cover a fart? You cough first, and yeah, then you fart at the same time. This is very interesting. I know, twice is not possible. Exactly. Have a good night. Du älskar honom. Kan jag ge dig en hug? Våning tre. Ja. Nu är vi här. Ska vi se om Johan är här? Där är han, ja. Hej! Hej! Hey. Jonas! Fan, vi tänkte ju käka då. Vi har varit på Lion Bar. Har du varit där? Var ligger den någonstans? Vad heter det? Det är en kedja. Det finns lite överallt i Stockholm. Sveavägen. Eller Sverige, tror jag. Sveavägen ligger den, ja. Plankstek. Vi åt en plankstek, en bärs, 134 kronor. Vad är det? En plankstek med kött. Ja. Fläsk. Och mos runt omkring. Bea, stor klick bea. Rödlök. Och en stor stark 134 kronor. Det är duchesse. Potatismoset. Ja, exakt. Exakt, det var det. Ja, exakt. Exakt. Och det var ju det billiga alternativet till middag. Och det här blir ju då det dyra alternativet till middag. För det här är ju en exklusiv köttrestaurang. Har vi förstått det så? Ja, vi har ju väldigt blandat. Men det är klart att vi har ju världens bästa kött här. Är allt kött från Sverige? Och, eller ni köper från hela världen? Nej, då hade vi fått stänga igen om det bara hade varit från Sverige. Alla svenskar tror ju att Sverige är det världens bästa köttland. Men vi är ett u-land när det kommer till nötkött. Så är det. Ja, men så är det. Ska vi gå in och sätta oss? Ja, vi går in och sätta oss. Ja, det gör vi. Vad får jag för 134 kronor på AGS? Det här ska man inte ta för givet. Kommer vi tre göteborgare och sitta på chef's table, Bage? Vi vill gärna testa den mest populära. Men det måste ju vara en rätt som AG står för, som är så här, den här kommer ni älska. Men det måste ändå vara någonstans likt en planka på Lion. Men ja. Vad jag tänker då, vad ni ska ha. Ni ska ju prova den bästa köttbiten vi har. Visst, japansk wagyu är ju helt jävla bananas. Men jag tycker den här är till och med godare. Och den heter Stone Axe och kommer från Australien. Och vad tänker du mer? Nej, men jag tycker vi ska hedra Lion Bar med att köra då det vi gör också. Med bakad potatis med vitlökssmör. Asbra. Bakade tomater och den här salladen. Exakt, bakad på tomater fick vi på Lion också. En viktig sak är också, för det fick man ju på Lion. För nu jämför vi. Bärs. Någon bra bärs, har ni det? Det har vi. Jag ska hämta den åt er. Okej. Det här är vi rätt unika med i Sverige. Den kom in faktiskt i veckan. Det är förmodligen världens mest exklusiva öl. Får jag fråga, vad kostar en sån bärs? 395 kronor. 395 spänn? Det är billigt. Vet du hur mycket det kostar in? Alltså, den är helt svin. Men hur mycket är det? Hur mycket är en sån öl? Jag tror att det är en halv liter om det är 405. Ja, men det är nog bra. Jävlar! Men en sån ska vi ha! Ja, men det är ju den dyraste ölen jag någonsin druckit i så fall. Får jag fråga dig, Johan, vad landar vi på för maträtten? Bärsen kostar 395. Vad tror du maten är på? Ja, men det är ju billigt. 2-3 per person. Inklusive bärs? Inklusive bärs. Vad landar 2000. Vi på 4, 6, 8, 9 och 2? Ja. Okej, så Lion Bar 134, AG 2300 spänn. Men ärligt talat, om vi säger så här då. Vi skulle inte prata med dig. Nej, jag vet. Men vi får klippa det. Vi har försökt eget avsnitt. Kul att vara så här, hela avsnittet sitter jag så. Jag försöker flika in och ni bara... Men om vi säger så här då. Det här kostar 2-3 per person. Är det här 18 eller 17 gånger bättre än första stället? Det är ju det vi måste jämföra. För att, så här, för att det ska vara 18 gånger bättre, då måste det vara någon av oss svimmar ju. Alltså då måste det vara så här. 395 spänn special. Vi får det här är en taggad på. Alltså det där är ju bara 125 spänn. Det är det. Du har ju hela Lion här. Ja, exakt. Skål på er. Ska vi lufta först eller? 150 kan. Ja, just det. Sant. Nästan lika bra som Lion Bars. Det är inte en dålig bit alltså. Nu får vi ändå säga så här att nu sitter vi fem personer här. Är det någon som är bra på matte? 5 gånger 2, 3, det är ju för fan 11 500. Är det rätt, Niklas? Ja, lite mer. Ja, 11 500.
Men jag kommer vara oerhört kritisk, kan jag säga. Jag också. Kolla Lion Bar liksom. Jag, 10 av 10. Jag är kritiker. Alltså, i mitt huvud nu så är det så här. Det här är ju kött. Vad kan det mer vara? Förstår du vad jag menar? Är det bättre än Lion Bar? Är det bättre än Lion Bar? Alltså, dra åt helvete, Lukas. Nej, men skojar du med mig? Nej, det kan inte vara så bra. Det kan inte vara så bra. Lukas. Det här var... Ja, men sluta. Helt ärligt. Ja, det här var... Det var lätt det bästa köttet jag smakat. Ja, vad i helvete. Dra åt helvete. Det här är inget samarbete med AG eller Djureskog, men vilket jävla... Jag tänkte verkligen så här. Jag tänkte verkligen transparent. Jag tänkte så här, okej, nu får man ändå vara hård. Det är bara jävla köttbit. Men det här var ta med fan sjukaste jag smakat. Fast Lion Bar är... De är inte as långt ifrån där. Ja, men det får du tycka om du vill. Det här är ingen rättvis jämförelse. Men det visste vi ju. Dyraste versus billigaste. Det är klart att det inte blir en rättvis jämförelse, men... Nej, men vi ska ju tänka på att det här kostar 1800 spänn, den här rätten. Ja, exakt. 10 kvällar på Lion, eller en kväll här. Då säger jag 10 kvällar på Lion. Du, gör du det? Ja. Ja. Ja, men det... För då får jag mer mat, liksom. Nej, men... Oj. Nej, men titta. Ja, men det fick vi på Lion också. Vet du vad? Som vi säger i Nittorp. Vi har ju en ramsa. Det är min gammelmorfar, kompositör och musiker. Conny. Nej, det är morfar. Ja. Min gammelmorfar hette ju Tore. Tore, ja. Han släppte sitt första album när han var 93 år gammal. Och då sjöng han... Där kan man fiska ljus och ta ett dopp. Skål. En fin bit här. Lukas. Höjde du upp? Du åt dig mätt på Lion. Vad är det här för något? Ja, men de här tischer jag tycker ni har varit duktiga. Oj, vad snällt. Oj, kött är fuckat. Vad ska man säga om det? Den slogan. Nej, jag älskar det. Göteborg! Ja, det är bra grejer. Tack snälla. Tack så jättemycket. Det är jag som tackar. Ja, tack för maten. Det här är ju en à la carte-ratt, liksom. Vad tror du, liksom, det måste vara den dyraste i Sverige? I någon lista som någon av tidningarna tog upp så var vi dyrast. Det här är den dyraste varmrätten i Sverige. Ja, det är så. Där har vi det. Det var ju det vi ville komma åt. Kan jag få min penis att lägga den? Ska du ha den eller kan jag ta den? Nej, den tar jag. Ja. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att subscriba på kanalen och tumma upp den här videon och så ses vi. Ja. Vad sa du?